Det här är ett avsnitt från musik- och berättarföreställningen Eldsjälar i väckelsens tidevarv som Staffan Arvidsson hade i Sjöns bönhus. Vill du se hela föreställningen så finns den på Författarbyns YouTube-sida. Där finns också filmer om byns författare som Anita Salomonsson, Kurt Salomonsson, Hjalmar Westerlund och P.O. Enquist. I slutet av filmen får du länken till den sidan. Många av de här läsarna, ju mer de läste, de kommer börja befinna sig i opposition. Först mot prästerna, ja, men sen mot hela kyrkan och rent av mot svenska staten. Kyrkan var ju i början på 1800-talet, det var statens långa arm ute i bygderna. Med en befolkning som skulle hålla sig statens tukt och förmaning. Det fanns något som hette konventikelplakatet från 1726 som förbjöd konventiklar. Och vad konventiklar är vet ju alla. Jag slog upp det och det betyder bönemöte. Det var förbjudet med bönemöten i andra lokaler än i kyrkan. Men man gjorde undantag i våra kyrkoglesa bygder så man fick hålla vissa samlingar i hemmen. Och de här samlingarna skulle ju få väldigt stor betydelse här i trakten. Om staten var lite sträng i sin predikan i vandel och uppförande och lydnad så var däremot en kristendom som predikades ganska utspädd. Den var påverkad av 1700-talets upplysningsfilosofi. Där kanske man såg kristendomen som, ja, det är en samling gamla men det moraliskt nyttiga berättelser speciellt för lite enklare folk. Man uppskattade däremot inte alls för mycket folkligt engagemang i religionsutövandet. Man skulle sitta tyst i bänken och inte lägga sig i predikandet och sådär. Det var en läsare som beskrev situationen så här. Att prästerna givit sig en illa passande myndighet. Velat genom maktspråk och auktoritet, genom snäsor och hundsnus. Kuva ner den väckta religionskänslan. Som aldrig låter med våld kuva sig. Och vad är då hundsnus? Jo, hundsnus, det är en riktigt sträng tillrättavisning. Då får man en hundsnus. Det är många ord man får slå upp här. Jodå, de klär fram nu det enkla folket, väckelsens folk, med sin bibelsprängdhet, sin oppositionslusta, sin hetta och sin starka vilja. Man måste nog se det här som det första steget på 1800-talets stora sociala omvälvningar som banade väg för demokratins genombrott 100 och mer än 100 år senare. Det är nog svårt att överskatta väckelsens betydelse för demokratin i Sverige. Och är det någonting som intresserar Enquist så är det ju just detta. Två gestalter kommer att bli ledande i nyläsarväckelsen nu. Som den nu kallades i början på 1800-talet. Det var en som hette Gerhard Gerhardsson. Han var söderut mest. Han var bosatt i Bygdsiljum och mest verksam i södra Västerbotten och även söderut i Ångermanland. Och så var det en som hette Anders Larsson som var boendes uppe i Norrlångträsk. Jo, väckelsen tog fart och spreds med löpeld under början på 1800-talet, 1810-talet. Mest via de här Gerhard Gerhardsson och Anders Larsson i Norrlångträsk. Om den Anders Larsson finns det en hel del att berätta. Han föddes i december 1794 i Norrlångträsk i ett förmöget bondehem utom äktenskapet. Jaså, de föräldrarna gifte sig året efteråt, 1795, det var väl långt till kyrka. Och folk kallade en sån här företeelse att rödmåla kyrkan. Det var nämligen så att om man hade gått så här att man gifte sig efter man har fått barn, då fick man böta lite grann och de där pengarna använde kyrkan till att de kunde måla kyrkan. Så man sa att de rödmålade kyrkan. Anders var ensam son. Han hade en lugn och bra uppväxt. Föräldrarna var välbeställda och hade trots allt goda kyrkokristna. Men... Ja, vill du alltså se hela berättarföreställningen eller filmer om de kända författarna så gå in på hemsidan författarbyn.se. Där klickar du på länken om utställningen.
Om du på den sidan scrollar ner lite så kommer du hit och då väljer du tryck här för att komma till Författarbyns videomaterial. Och då är du framme där alla filmerna finns.